Välkomna in på Sportshopen i Båstad. Vi gör ett litet svep. Vårens nyheter har kommit in. Vi har otroligt mycket skor för alla tillfällen. Vågar påstå att vi inte haft så bra sortiment på länge. Så att vi kan stolt presentera ett fint sortiment. Löparvästar, mycket från Casall, man vill göra sitt eget hemmagym. Fotbollssäsongen är igång, skor, strumpor, benskydd, tennisen. Snart dags att kliva på gruset. Givetvis har vi fått in fina grusskor för det tillfället när det kommer. Varmt välkomna!